Välkomna till Makroveckan, Claes. Vi har redan fått in dagens första, eller veckans första statistikskörd i form av HOX-data. Ja, vi kastar oss över bostadspriser i Sverige. Det är första månaden för 2019. Och kom ihåg nu att det är ganska mycket säsong i bostadspriser. Så tittar ni på vad det faktiskt står i pressmeddelandet, så är priserna upp. Men de är inte tillräckligt upp för att klara av säsongen. Så att det är faktiskt så att vi är ner 0,5% ungefär för totala bostadspriser, alltså villor och lägenheter. Och bläddrar vi och tittar på hur det ser ut just på den högbetamarknaden, lägenheter i Stockholm, så är de faktiskt ner lite mer. Och det ser vi genom att kolla på hur mycket priserna har fallit från toppen. Vi har ju haft en vändning under större delen av 2018 var priserna upp, men börjar 19 ner. Jag tror inte man ska göra någon för stor sak av det, men inte omöjligt att det här kommer starta lite mer spekulationer i vissa, på vissa håll att ja, nu kommer förnyad press på bostadspriser. Det är inte vår bild, men det är lite svag start på året. Vi har ju vinstvarningar från Oscar Properties i färsk minne. Jag vet att det här inte är nyproduktionen förstås, men ja, skulle det kunna vara en faktor, de här nyproduktionerna som kommer ner, att det smittar av sig? Ja, men som vi tänker så kommer nyproduktionen att behöva prissänkas ytterligare och det kommer pressa priser på inom vissa områden, men inte nödvändigtvis i landet som helhet. Mm. Och en sista fråga. Den här säsongsjusteringen, gör den själva på Handelsbanken? Den är vår säsongsjustering. Ja, så att, där kan man komma fram till lite olika resultat. Men det är generellt så att januari är en månad med stigande priser. Mm. Och då tar man ner lite grann. Jätteintressant. Kinesisk kredittillväxt talar vi om ganska ofta. Vad ser vi här? Ja, vi tänker på kredittillväxten i Kina som viktig för att starta igång den kinesiska motorn igen. Och man har ju stimulerat relativt mycket. Inte rekordmycket, ska vi komma ihåg, från kinesisk myndighetshåll. Men tillräckligt för att skapa en liten krok här. Och det ska vi inte överdriva. Men vi ser januarisiffrorna. Det var en uppgång, större uppgång i årstakt än i december. Och det följer på, det här är en liten komplicerad bild, men den orangea linjen här, det är en kinesisk femårsränta. Så tanken här är egentligen att man ser på räntorna vart hän policyn rör sig. Så att när den här rör sig uppåt i bilden betyder att räntorna faller. Och det har de gjort ett tag. Och det borde då leda till att den här tickar upp. Frågan är hur mycket, kolla här på de här topparna som vi haft. Lägre toppar för varje cykel i den kinesiska policycykeln, kan man säga. Och det är frågan hur mycket man orkar få konsumenter och företag att ta på sig skuld. De är mer skuldsatta och man har inte riktigt dragit på fullt ös när det gäller stimulanser. Så att räkna med att den tickar upp, men frågan är hur mycket, och det blir viktigt för inte minst global industri. Det låter som en balans mellan ansvarstagande på lång sikt att få ner skulderna och stimulans och tillväxt förstås. Helt riktigt. Någonting vi ser på många håll i världen. Här har vi USA förra veckans stora chocksiffra, får vi väl säga. Absolut, och det är detaljhandeln. Gammal data ska vi komma ihåg här nu, för det har ju varit nedstängt inom delar av amerikanska myndigheter, vilket har inneburit att data har släpat. Det här är decemberdata. Den var ju urusel. Ska vi komma ihåg att november var en ganska stark siffra, men inte desto mindre kraftig inbromsning i detaljhandeln som då här ses jämfört med december 2017. Det hänger sannolikt ihop med börsen, delvis i alla fall. Börsen hade ju en otroligt svag decembermånad. Sen dess har den ju rekylerat. Vad ska man tänka sig? Ja, antagligen att det här kommer tillbaka lite grann. För förutsättningarna för amerikanska konsumenter är fortfarande ganska goda. Jättestark arbetsmarknad, lite starkare löneökningar innebär att disponibla inkomster växer på hyggligt. De har ju också med sig, i alla fall vissa segment har med sig skattesänkningar. Så det är osannolikt att vi just nu ser den här totala kollapsen av efterfrågan från hushållssektorn. Börsen är en rimlig faktor. Om vi tittar på Michigan Index, då, en konsumentförtroendemätning, där har vi samma påverkan gissningsvis från börsen. Ja, så det kan man se lite tydligare här. Om vi kollar på den vänstra bilden så ser ni korrelationen mellan sentimentindexförtroende inom hushållssektorn och börsen, det är årsförändringstakt. Och så ser vi då på nivå här. Och då kan vi notera att precis som jag nämnde nyss, då, börsen hade ju svagt slut på förra året, men har ju kommit tillbaka i början på året, om man ser de här pilarna. Och vi såg också en liten studs i Michigan sentimentindex. Det här är februaridata. Så kom ihåg att detaljhandeln var i december, det här är februari. Det var svag i januari, konsumentförtroendet, men har kommit tillbaka nu precis
vad vi ska förvänta oss när man får se den här rekylen i börsen. Så att antagligen så är det så att hushållen inte är lika optimistiska som för kanske ett år sedan, men den pessimismen som man kunde ana här runt årsskiftet, den ska inte förstärkas på grund av att börsen har stabiliserats. Rent av lättat något, får vi hoppas. Ja. Jätteintressant. Om vi vänder blickarna mot Sverige så har vi KI-barometern här och en enkät från Stockholms handelskammare. Ja, och de två är högt korrelerade. Det är klart att Stockholmsregionen är en ganska betydande del av svensk ekonomi och tenderar ju att ligga om någonting, vara liksom tongivande för riktningen. Nu är det så att svensk ekonomi bromsar in, det är egentligen alla överens om. Och det handlar ju mycket om byggsektorn. Och byggsektorn är viktig inte minst för Stockholm, för det hade ju varit väldigt kraftigt stigande priser om vi går tillbaka några år, och sen så mer, som vi var inne på, fallande priser på bostadsmarknaden. Och det är väl antagligen det delvis vi kan se här, att det är just den delen av Sverige som tar mest stryk. Men också en fingervisning om att vi ska se en fortsatt avmattning också för landet som helhet. Frågan är hur snabbt det här går. Och här har vi också konsumenter som har visat på lite tveksamhet, kan vi säga, i slutet på förra året. Mm. Så konstigt kanske. Och däremot sysselsättningen. Här har jag skrivit arbetslöshet. Sysselsättning är rätt ord. Ja, och det är det som även gäller för Sverige, det som gäller för USA, nämligen att arbetsmarknaden är, måste man beskriva den som, urstark fortfarande. Mm. Det här är då sysselsättningstillväxt. Och då kan man se att det är 2% tillväxt fortfarande i sysselsättning. Och i årstakt. Och det så kollar vi på vad bemanningsföretagen säger. Man kan se en liten avmattning där. Och det är mycket, vår bild är att den här ska också mattas av. Men det är bara att konstatera att förutsättningarna för konsumtion är fortfarande goda. Även om löneökningen här inte direkt har tagit fart, så är det snabb sysselsättningstillväxt och lite skattesänkningar i år dessutom. Och generellt sett då en miljö som inte borde innebära att hushållen är alltför pessimistiska. Om de inte är framåtblickande och ser någonting negativt i vågorna. Men alltså, fortsatt god arbetsmarknad både här och i USA. Överraskningsindex pratar vi om ibland. Där finns arbetsmarknadsstatistik med som en komponent. Ja. Och den här sammanfattar ju all högfrekvent data jämfört med analytikers samlade bedömningar. Och då ska man ju såklart tänka på den här, att när den går ner så är det svagare data än förväntat och vice versa. Amerikansk data har ju generellt sett varit starkare. Och sen så fick vi detaljhandeln och lite annan statistik som har varit svagare. I Sverige har vi faktiskt haft rekordsvag data. Men nu ser vi att det börjar studsa upp lite grann. Till exempel arbetsmarknaden. Vi hade också näringslivets produktion här tidigare, som också den såg bra ut för slutet på 2018. Så att jag tycker man ska tänka sig att både för Sverige och Europa så ska det här börja komma upp mot nollan. Det hänger ihop med att förväntningarna har kommit ner och data kanske inte behöver vara riktigt så usel som det har varit på slutet. Michelin-index som vi pratade om nyss räckte inte för att skjuta upp USA-pessimismen, men den väger kanske inte så tungt i den här komponenten. Precis, så att det är en sammanvägning av all data som kommer. Jätteintressant. Om vi tittar på reporäntan och kronan, de svenska sportlovsfirarna i Alperna har det tufft. Ja, precis, det kan man säga. Det har ju faktiskt, nu öppnar vi veckan lite starkare i kronor mot euro, men knappast någonting som märks i plånboken när man åker skidor. Det här sambandet fortsätter hålla rätt väl. Det är ganska ihoptryckt skala där till vänster som visar förväntningarna på reporäntan till slutet på året. Men ändå ett samband så tillvida att när man prisar bort Riksbanken, ja, då tenderar kronan också att försvagas. Men det är fortsatt svaga nivåer och det rör sig ganska lite egentligen. Dagens Industri skrev idag att utdelningar från börsbolag i april, maj under våren kan pressa kronan ytterligare. Håller du med om det? Ja, men det är ju generellt en säsongsmässigt svag period för kronan just av den anledningen att det tenderar att tas bort kronor från marknaden. Intressant. Veckans agenda innehåller jättemycket spännande. Vi kan väl lägga till ett Fed-protokoll också. För just det. Den som vill jaga centralbanksdata. Och dessutom ska vi fokusera lite grann på PMI på torsdag. Det är då preliminära siffror för både Europa, Japan och USA. Ska vi nämna också att USA håller stängt idag på marknaden. President's Day, vi firar Washingtons födelsedag. Här har vi europeiska och amerikanska inköpschefsindex. Ja, vi har ju tjatat om den här trenden. Den permanent försvagande industrikonjunkturen under de senaste 12-13 månaderna blir det nästan nu i Europa. Samtidigt som USA då har legat mycket mer stabilt och till och med faktiskt hoppade upp lite grann här i januari. Så får vi se om den uppgången är uthållig eller om man faller ner lite grann mot hur det ser ut i det globala. Men generellt sett så ska vi också nämna då att inte bara ha
industrikonjunkturen eller PMI om man så vill inköpschefsindex i Europa fallit utan har ju fallit mer än förväntat. Den här bilden kan man ju göra sig lite lustig över. Det visar ju då faktiska utfall, den blå linjen, förväntningar som är den orangea, och då kan man ju se att konsensusförväntningar, de egentligen bara att förskjuta det utfallet en månad så får man ju ganska spot on vad man förväntar sig. Så att någonstans så kan det ju komma upp en studs. Frågan är om det är för tidigt eller om det är det vi ser nu. Vi pratade kinesisk kredittillväxt. Den är lite kopplad till Europa. Det handlar ju om investeringsvaror som går till Kina, men också faktiskt bilar där Kina är en viktig exportmarknad för europeiska producenter. Kan notera då när vi tittar på PMI som är den blå linjen här att orderingång i tysk fordonsindustri har faktiskt tagit sig ganska rejält i slutet på 2018, upp 20% från botten. Mm. Och det här är någonting som inte är helt oväntat. Man har pratat om tillfälligheter delvis inom bilindustrin som ska reverseras, men frågan är om bedömer nu missbedömer hur mycket det kan ge också en liten effekt på PMI. Kanske för tidigt redan nu, men jag tror att någonstans här ska man tänka sig att nedgången, hastigheten i nedgången kommer att bromsa upp. Mm, det är glädjande. Inflation får vi i Sverige. Först kanske ett svenskt huvudnummer i veckan. Ja, det är ju januariinflation och då är det ju många priser som förändras. Och på det sättet lägger det ju bottenplattan kan man säga för hela året. Samtidigt som ju Riksbanken inte förväntas röra sig i närtid utan snarare tidigast i höst. Så att det kommer inte få några stora konsekvenser kanske för synen på Riksbanken. Vi tror att Riksbanken kanske är lite för optimistisk för den här siffran. Vi ligger någon tiondel under om vi tittar i KPIF-termer. Och för den delen i rensat för energipriser. Så att, det blir ändå intressant att se vad som händer här i början på året. Vi har haft lite blandade siffror från omvärlden kan vi säga. Men generellt sett så tror vi att inflationen inte riktigt når upp till Riksbankens prognoser. Men samtidigt, Riksbanken förefaller inte riktigt lika fokuserad på de exakta inflationsutfallen. Mm, det låter som att det blir dyra sportlov många år framöver i Alperna. Tack så mycket, Claes Måhlén, och tack alla ni som tittat. Hejdå.